Mi får radia bästa långt. Alex, den blir... Olle, titta in i kameran. Jag kommer raka ur dig. Där. Jag kommer raka ur dig. Vad är jag? Jag kommer raka ur dig. Vet du, gör på. Jeppe, du får jobba Anton istället. Hallå, varför gör ni ingenting på fel? Han är Peter. Jag vet inte hur jag ser. Jag gör inte. Du kammar håret. Oj, den var skit. Ja, men jag och Felix. Ja, inte på mig. Okej. Jeppe Mohammed. Vadå? Jeppe Kitty. Han har mycket vax. Du ska lägga dem på bordet. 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 Allt här handlar om en plats. Ja, ett kul.